Nej, men det sa jag inte. Det var tjuren Ferdinand vad det vi pratade om. Vi gör oss klara med Anders Larsson, Frosted, Lindgren, Rintala, Havdelin och Jeppsson. Och det är 63an Mattias Lindgren, Havdelin, Sönsson, Ted Rintala in i första bön. Fint körning av Mattias Andelin. Ja, Rintala vi har på Frosted. Det var Klasen. Andelin och Rintala borta. Rintala kom in i vilken satsning av Mattias Lindgren Andelin. Satsen efter flyg i år igen. Ja, den ser inte bättre ut. Vi ska se när vi ska åka den där yttre sträckningen. Ja. Miggen Andelin ut på sista varvet i sin bakalitratt i Volvo tror han hade. För Ted Rintala. Vi får Knase Larsson på tredje, fjärde platsen. Går till Roger Frosted. Fyra får vi då Team B.